Hallå igen och välkomna tillbaka till mera Let's Play Metroid Zero Mission. Nu är det äntligen måndag igen. Och vi ska köra vidare. Det är den här bossen kom jag på nu. Som jag såg. Jag kollade faktiskt på det gamla klippet för att jag hade redan glömt bort vad vi skulle göra. Och det är en boss vi skulle möta. Det vi ska göra är att vi ska bara skjuta hans ända typ. Och vi kan bara skjuta hans ända med missiler och charge beam. Så att försök inte ens skjuta med vanliga skott. Utan det bästa är bara att jaga honom så här. Gör ingenting där, bara spring tillbaka upp för backen liksom. Och sen nej, skit. Ha två missiler, annars får vi köra på charge beam. Han blir bara liksom snabbare och snabbare så att ja, det blir liksom svårare. Så vi ska testa att göra så här. Ja, det gick inte så jättebra, men så att, ja, det är så vi ska göra. Bara häng med honom upp på backen, nästan omöjligt att bara skjuta honom. Oj, varför? Det gick ju inte så jättebra. Typ missar honom. Men typ den träffar inte honom skottet i alla fall. Okej. Upp igen för backen. Häng med honom ner. Nej, ni ser det här liksom. Hela tiden så han hänger med honom. Liksom ända ner. Hänga med honom så att han ner liksom symmetriska med varandra. Men annars är det ingen svår boss som ni ser. Jag tar inte allt för mycket skada. Så det är så det går till. Och nu när jag liksom, ja, nu har jag faktiskt missiler så att jag skulle kunna ta missilerna nu, typ två skott när jag kommer tillbaka upp här för backen. Ska vi se. Och så upp för backen igen. Man skulle kunna göra väldigt roliga saker med just den här biten av avsnittet. Där ja! Nu klarar vi honom. Står vi här och bara väntar. För att han kommer tillbaka och kraschar. Och där får vi våra första supermissiler. Som man faktiskt inte egentligen använder så jättemycket i detta spelet. Som man gör kanske i Super Metroid eller så. Så ja. Då ska vi fortsätta neråt. Vi ska ju ner till Ridley. Ja just det. Som är andra boss i spelet. Supermissilerna. Det är gröna dörrarna alltså. Jag blev lite ställd där först. Så jag vet inte riktigt exakt hur mycket som är kvar fram till bossen. Men ja, det ska nog gå bra. Ska se. Jaha, vad har jag annars gjort idag då? Jag har faktiskt inte gjort så jättemycket. Ska se om vi kan komma över. Nej, det går inte. Men vi kommer tillbaka dit och hämtar den där snart. Jag tror jag lyckas göra den då. Hämta den utan att trilla ner. Men jag har typ inte gjort så jättemycket helt enkelt. Kollat lite på YouTube. Twitch har jag kollat lite grann. Bakareka streamade igår. Tyvärr är det tråkiga med Bakareka är att han streamar så väldigt sent. Så men det är det som är så bra med Twitch. Man kan kolla liksom så här i efterhand och sånt där. Så det gjorde jag. Kollade lite grann på när han och hans kompis spelade Taito Legends 2. Som är typ en samling av arkadspelen och sådär. Så det var häftigt. Jag har ju faktiskt aldrig sett något av dem som de körde igår i alla fall. Frågan är om inte vi skulle gå upp istället där.
Jo. Vi går upp istället. Därför att då kan jag få äntligen min energitank också som jag missade. Ska vi se. Ah, det kanske jag kan. Så. Ja, ah, det var inte så smart kanske. Nej, det var inte så smart, nej. Nej, vi går tillbaka. Kanske kan liksom ta en annan väg upp igen så vi kan ha gom helt enkelt. Okej, där kom inga. En till missiltank. Ja, missiluppgradering. Missiluppgraderingar får man inte allt för lite av. Så. Det är faktiskt skönt. Tro mig, det behövs missiler. Jag kan säga att sista bossen. Nej, det är inte sista bossen. Näst sista bossen är svårare än andra spel. Spoilers, men så är det i alla fall. Och ni som håller koll på Metroid-serien vet vad jag pratar om. Oftast i alla fall i den äldre Metroid-serien då, liksom ettan, inte tvåan var det inte, men Super Metroid, Zero Mission. Ja, det var väl typ de som hade. Så ska vi se, tar vi till vänster här så borde vi få en aha, nej, dit kan vi inte gå än. Nej, vi fortsätter bara uppåt då. Till vänster har vi där. Eller ska vi ta det i alla fall? Nej, jag tror vi går upp och hämtar den där energitanken i alla fall. Man vet aldrig. Skojar bara. Vi måste nog fortsätta. Man vet aldrig, tänkte jag säga, på vad Ridley kan ställa till med för problem idag. Även om inte den Ridley är så jättesvår. Däremot är han värre i Super Metroid. Frågan är, kommer jag att let's playa Super Metroid någon gång? Det, varför inte, men jag är inte lika bra på Super Metroid som jag är på detta. Och det skulle nog även behövas inkludera lite save states på vissa ställen också. Bara för att ni ska liksom vara beredda på tänkte walljumpa mig upp. Se om jag hade liksom lyckats med det. Ska se, vad har vi här till höger? Massa fiender. Har vi lite extra vägar. Det hade varit gott att egentligen bara klara av Ridley nu, så har vi det gjort i dagens avsnitt. Vi drar inte dit förresten. Bara för att, ja, då har vi det gjort. Så då bara, allt vi gör sen är bara att vi drar härifrån till stället. Det är lite jobbigt det här med att hålla sig borta från spoilers. Jag vet inte riktigt vad räknas som spoilers, vad räknas inte som spoilers. Jag vet, jag snackar en del med folk som är väldigt så här intresserade av spoilers. Alltså, inte intresserade av spoilers, men de är väldigt så här, går in för spelen så väldigt djupt så att de, ja, nu spoilar du så att nu är det kört, nu kan jag inte spela det spelet mer och sånt där. Och sånt där. Men till exempel som jag snackade med Adrian. Han spelar Assassin's Creed 3 just nu. Och han är väldigt så här. Så fort någon pratar om Assassin's Creed 3 så typ hoppar han ur samtalet. Och han är rädd att folk ska spoila och sånt där. Alltså det är jättekul självklart att om folk verkligen går in för spel så mycket så att de. Ja. Men jag vet inte. Har vi en till energitank i alla fall. Det vet jag i alla fall. Men jag vet inte, jag kanske borde också bli sån. Det kanske är roligare att spela spel då när man inte vet, inte liksom får reda på massa spoilers. Nu kommer i alla fall Ridley snart.
Vi försöker smida och... Där kommer Ridley. Oj, han var inte så smart. Upp med dig, kvinna. Men, vad vill du? Bara spamma missilerna på oj, lägga till. Kom igen, där ja, tack. Jag blev så väldigt tyst, bara nu kommer misslyckas och allting. Men nej, vi lyckades faktiskt ganska bra. Det är en, som ni såg så är inte så, man tar lite stryk självklart, men det är ingen svår boss att besegra så. Här gör man så, man fryser och sen så hoppar vi upp där. Så kan vi ju skjuta här som vi har Unknown Knighten. Ja, tredje Unknown Knighten. Kan vi savea också nu när vi har besegrat Ridley. Så... Ja, vad vi ska göra just nu då är att vi drar tillbaka, eller vi drar uppåt helt enkelt till ett ställe som är i jag har ingen aning om jag kan valjumpa upp dit. Nej, då skiter jag i det. Tar för mycket tid. Jag tycker nog att... Nej, jag vet inte. Super Metroid är nog lite lättare att walljumpa än på Zero Mission. Oh, åt precis mat också så att man är lite sådär... Vad heter det? Inte sura uppstötningar heter det definitivt inte. Maten var god och allting, men... Men jag vet inte. Det blir lite så. Man... Även om inte jag äter mig mätt alltid så, men... Ja, nu kan vi i alla fall komma förbi här. Man ska äta sig neutral, för att jag avskyr när man äter så mycket så att man blir så mätt så att man mår illa till slut. Det är typ det bästa som finns när det gäller matväg. Hoppa runt där så vi kan komma upp här. Skjuta ner här ska vi göra. Ja, just det. Ska... Så... Sen bomba, så kommer vi förbi där. Och var kommer vi nu? Ja, vi ska bara upp. Ja, nu tittade jag på tv. Det var därför jag var tyst. Det är Scrubs på tv nu just nu. Jag brukar ha en sån tendens till att ha tvn igång hela dagarna. Alltså, från kanske 29 till... Ja... Vem vet när, men... så att... Kan jag bli tyst ibland så är det på grund av tvn. Jag tycker liksom det blir lite... Lite sådär... Blir avslappnat och kolla på tv ibland. Medan man har spel igång. Nej, jag vet inte. Jag brukar göra så. I alla fall så tar vi den här vägen. Jag kan savea. Kanske då. När vi ändå är igång. Jag har inte så jättemycket kvar av spelet. Jag kommer att tänka på att jag sket. Nej, jag... Vi får ta det så här helt enkelt nu. Jag tänkte att vi sket nu i den där missilen. Missilen, energitanken med. Ska vi se, hoppa upp där. Hoppa upp här. Jag vet inte om det är någon show som jag har missat eller någonting. Ja, vi ska ner här så vi kan komma upp ända upp. Jag bara tänkt på när vi får våran screw attack. Kan det inte är här. Ja. Jag vet vad vi ska i alla fall. Så det är ingenting att jag spela blind eller någonting, utan det är jag har spelat detta innan. Vi ska bara ta oss ut från det här rummet. Jouch. Men ta oss ut från det här rummet, inte bli massakrerad av Teletubbies. Nej, det är inte Teletubbies, jag vet inte vad de heter.
Men ja, här blir ju jättebra, alltså vi säger vad och allting. Men jag får säga tack så jättemycket för att ni har kollat, så får ni ha det jättebra, så syns vi imorgon för mera Let's Play Metroid Zero Mission. Hej då!